Hej på er! Inte nog med att det är en oerhörd tillfredsställelse att alla daljor här på Gärdet är uppgrävda, men det är också så ofantligt härligt och det värmer mitt Ola-hjärta att få se de här högarna nu med organiskt material som tonar upp sig. Och där vi ser liksom en cykel, ett kretslopp i hur vi återanvänder och drar nytta av allt det här organiska materialet som handelsträdgården producerar. Så det här är, vi går bort och kikar. Det här är liksom kompostlimpor där vi började lägga på material förra året. Och sen täckte vi alltihop med ensilage. Om vi kommer närmare här ska ni få se aktiviteten. Vi är en liten härlig invånare. Den här masken är en sån som kallas för en kompostmask. Och de här maskarna såg vi inte överhuvudtaget i jorden på handelsträdgården. Tidigare har vi en ännu mindre. Det här är ju någonting som jag vet om odling, att det gäller att måna de små medhjälparna. Och nu ska inte den här videon handla just om komposterna, men det är ett nytt avtryck så att säga på den här platsen som jag är väldigt glad över. Att kunna visa på komposterna och också visa på den växtkraft som komposterna ger. Vi har odlat pumpor, prydnadspumpor här, och det har varit massivt i år. Det är så med komposter att när de är så här höga ungefär så sjunker sedan komposten i höjd allt eftersom den bränner liksom materialet, att materialet komposteras. Så man räknar med att ungefär 2/3 försvinner. Så nu matar vi på lite mer och så får vi se vad vi ska odla här nästa år. Så att i princip det som ligger här längst upp nu är ju dahlia grejer. Och här på Gärdet så har vi 4 stycken sådana här komposter som vi matar. Och idén är att de får komposteras under 1 eller flera år. Och sedan rakar vi ut jorden så att vi drar nytta av den i områdena runt omkring. Och så får vi göra nya komposter efterhand. Det som står bakom mig här nu, det är de dahlia rötter som vi har grävt upp. Det är totalt 16 rader. Och ungefär 12 plantor i varje rad på bara den här platsen. Och det som har vuxit här nu under året, det är ju Anna-Stinas och hennes familjs traditionellt odlade dahlior som har funnits på gården i ungefär 70 år. Och det är ju asmäktigt, alltså det är så häftigt att få lov att vårda plantor som har en sån historia och som uppenbart har gillat att växa på den här platsen. Så det är vi väldigt, väldigt måna om de här växterna. Så här kan en planta se ut. Och de har liksom följt med från år till år. Och ibland så är det någon som delar på sig av sig själv. Förökar man dem eller är det några som faller ifrån. Men i grund och botten så här. Och vid den här tiden nu på året när frosten har tagit de flesta dahlior, det är väl i de varmare delarna av landet så finns det dahlior kvar fortfarande som blommar. Men för oss andra så är det dags att ta upp dem då. När frosten har tagit växtmaterialet ovan jord. Det blir ju en del. Och de är tunga som tusan. Jag vill gärna dela med mig av handelsträdgårdens tips för att vinterförvara sina dahlior. Eftersom det florerar väldigt många olika tips. Men jag faktiskt aldrig har sett ett tips som liknar handelsträdgårdens. De flesta tipsen som handlar om dahlior gör gällande att man ska ta upp sin knöl och sen ska den torka upp lite grann. Man ska borsta av
jorden, ska inte finnas någon jord kvar. Eventuellt ska man spola ren växten. Och sen ska den packas in i olika sågspån eller torv eller sand eller papp eller såna saker. Ner i kartonger eller korgar eller backar eller någonting. Förvaras varmt eller kallt. Det finns alla varianter. Men det är ju ett väldigt bökigt sätt för den som vill hantera väldigt många daljor. Och det var så spännande tycker jag när jag började att jobba här tillsammans med Anna-Stina för att lära mig liksom hantverket och så. Och se hur hon hanterade daljorna och fråga henne, men hur ställer du dig till alla de här tipsen som är mer liksom arbetsamma och så. Hon bara tittar på mig och skrattar lite och så där kan man ju inte bara hålla på när man odlar så här mycket. Så, hur gör då vi på handelsträdgården? Vi grepar upp alla rötter och innan vi har gjort det så klipper vi av dem till stubbar. Så en sån här kallar vi för stubbar. Sen lägger vi dem i backar. Och vanligtvis är det två knölar i varje back. Det är liksom vad man klarar av att bära på ett drägligt sätt. Vi märker upp backen. Vit betyder att det är gårdens traditionella vita. Andra kan man sätta ett annat band på och skriva någonting på. Eller att man har en färgkod för det. Sen tar man sin back och går in i vårt stora växthus. Jag tar den här. Går man in. Och sen går man tills man hittar en liten lucka eller eventuellt vet för att det sitter en kollega på marken och kryper omkring och skjutsar in backarna under de här bänkarna som växterna står på. Och det här är ju vårt stora växthus som håller nollgradigt, som kallast under vintern. Oj. Och det här är vår vinterförvaring. Och jag tycker det är helt genialiskt. Det är ingenting liksom håller på det här dutt grejet. Utan när man kommer upp liksom en större skala så måste man hitta andra sätt att hantera växter på. Och jag vet att en del av er som följer skillnadens, ni kan tycka att det är lite orelaterbart när det blir från handelsträdgården. Och kan man verkligen liksom, ta med sig så mycket tips hemifrån till sin egen odling och så. Men allting som vi gör här kan man faktiskt skala ner och göra en annan variant hemma. Och det här med att övervintra daljor på det här sättet är typiskt ett sånt tips. Jag menar, i grunden är det ju då väldigt enkelt. Man grepar upp sin knöl och man lämnar en hel del jord kvar. Man klipper bort stänglarna. Man lägger knölen i en back. Det är ju väldigt luftigt här runt omkring, det är inte instängt på något sätt. Och sen ställer sin back på en plats där det är frostfritt. Gärna lite mörkt. Här inne är det också lite fuktigt. Jag kan tänka mig att en jordkällare, ett garage, en vedbod som håller nollan. Alla sådana här ställen där det då är, det är ju lite grann som ett utomhusklimat fast det är inomhus. Och det som vi försöker undvika är ju att det ska bli liksom för varmt här inne. Och det är ju i första hand inte för daljorna utan det är ju för alla växterna som finns här inne och som ska övervintra svalt. Men det medför ju också positiva effekter för daljorna. Och under vintern så kan man se, eller tidigt på våren om det har varit väldigt varmt, att det är någon liten dahlia som spirar. Men annars så torkar ju de här grejerna ner ganska mycket.
Men så kan det komma under vintern någon liten, ett litet skott, nästan som en liten hälsning som säger hej hej, det är liv i mig. Och det känns ju jättehärligt. Och sen är dahliorna bara här. Vi gör ingenting med dem. Vi behöver aldrig titta till dem och så, utan de bara ligger här. Och på våren sen, när det börjar bli lite trevliga temperaturer ute, och allra helst då att det är frostfritt också, så bär vi ut varenda back och ställer utomhus. Och låter liksom knölarna fuktas av bara av nattluften. Om det blir frost så kan vi lägga över en duk eller ett täcke eller någonting sånt där. Och är det jättevarmt på dagarna och det är risk att plantorna torkar ut, så vattnar vi på dem. Så att en liten liksom kom igång dusch med lite fukt. Och därefter är det dags att sätta dem. Och vi sätter gärna, även om det fortfarande är lite frost ute någon natt så där, bara det inte fryser omöjligt mycket. Våra dahlior, de sätts också väldigt grunt. Och bara det är en upplevelse i sig. Som vi som jobbar här och är liksom ganska nya. Vi bara, man tappar ju hakan när man ser Anna Stina plantera. Jag kommer ihåg första gången som jag planterade dahlior här. Och jag grävde och det var hål och grejer och sånt där. Och sen kom Anna Stina ut och sa, nej, så där brukar inte jag göra. Jag gör så här. Så tog hon liksom, hon kryper i raden, så tog hon händerna så här framför sig. Och bara skjutsar undan liksom ett litet hål. Och dunkar ner den här dahliaknölen. Puttar lite jord över. Och så krälar vidare till nästa ställe. Alltså det är så mycket fint att lära. Och vi har så många fina förodlingstips också sen som vi ska försöka dela i vår. Som är väldigt annorlunda än allt annat som ni kan läsa. Om detta. Nej, men så här gör vi med dahliorna. Och det går väldigt fort. Anna och jag, vi började ju jobba med detta förmiddag igår. Och nu är klockan typ 10 och vi är färdiga. Och det är dagen efter. Så det är knappt 2 förmiddagar, det är några timmar. Och då har vi ändå hållit på. Och vi har inte använt några maskiner, några traktorer eller transportmedel och så. Utan bara jobba på. De sorterna som vi har mest av nu, det är ju då gårdens traditionellt, den vita dahlian som har varit med längst. Vi har en knöl kvar av den absolut äldsta sorten, och det är en vit kaktusdahlia som Anna Stinas pappa Holger odlade här på handelsträdgården. Och den har vi ett mission för nästa år, den måste vi dela och få upp fler av. Och sen har vi en klarröd pompomdahlia som är jättevacker. Och en röd dahlia som sen ändrar färg till gul. De 3 sorterna plus kaktusdahlian är de som vi månar mest om, kan man säga. Så det var ett litet dahliatips så här på hösten. Till er som ännu inte har gjort någon stor ansträngning med dahlior. Om det är så att ni kommer hit och handlar någon dahlia. Om det fortfarande finns när ni ser den här videon. Så kan ni ju bära med de här tipsen när ni ska förvara er egen dahlia. Just det var en sak till som jag ville säga. Och det är att de här dahliorna, de har ju funnits här på gården i 70 år, i runda slängar. Och de har akklimatiserat sig och liksom bott in sig på den här platsen. Och de har också vant sig vid hanteringen. Och det gör att Anna Stina säger att de här dahliorna, de är så lätta att övervintra. Jämfört med de här nya sorterna som vi köper in, som är odlade i Holland till exempel. Och där moderplantorna under lång tid har funnits i den miljön som är, det är ett klimat som är helt annorlunda än vårt. Och de sorterna kan vara knöligare att föröka. Och därför så kan det ju vara fint att investera i en dahliaknöl som har förutsättningar som funkar i vårt klimat. Och det hoppas vi att ni ska tycka är spännande också att få sätta tänderna i. Så ni får gärna höra av er och kolla i våra sociala medier när vi har dahliaknölar till försäljning. Vi ska försöka lägga ut till våren lite mindre knölar som ni kan köpa från just våra favoriter. Och ni som vill köpa under hösten, ni måste ju komma hit förstås. Ja, men med det så tror jag att jag går och bär lite mer dahliakvistar. Bygger på komposterna. Tack för uppmärksamheten och lycka till med din vinterförvaring. Hälsar Sara och kollegorna på handelsträdgården i Karlsvik. Hej då!
Mm.